Alva Hopstadius. När är det namnet? Så här ser hon ut. Hon har precis fått sitt kanske största genombrott i karriären efter att ha gjort, vad blev det, 6 mål? Tror jag, något sånt där. Sju till och med. Jag vill sluta räkna det någonstans. Och en totalt felfri insats i cupmatchen mot Ystads IF. Först och främst, vad har du för reflektion efter den här matchen? Men i början var det väl lite segt. Vi kom inte riktigt till läge och vi missade väldigt mycket. Men sen så i slutet av andra halvväg så började vi springa lite mer. Och sen så i andra halvväg så tycker jag att vi gör det bra. Men vi är inte med från början. Men jag tycker ändå vi gjorde en bra match. Sen rinner det iväg sista kvarten. Ja. Vad har du för känslor då? Nej, men det är kul. Jag säger att det går bra. Mm. Men det rinner igenom också. På Stadion tänker folk nu. Det där har jag aldrig talat om. Men då har de inte följt Lödde Vikings flickor av så där. Vad har du för bakgrund? Kan du dra den lite kort? För Lödde Vikings har ju sån där förening som har vunnit allt senaste året. Nej, men senaste året har jag spelat flickor A i Lödde. Och då tog vi oss till steg 5 i USA. Och det gick kanske inte jättebra, men vi hade kanske inte jättestora förhoppningar att det skulle gå bra eftersom det var så många lag där som var så bra. Men jag tyckte ändå att vi gjorde en väldigt bra säsong. Vad är det som gör att du tog valet att gå till Lugi? Nej, men det var Kenneth som skickade sms en dag och bara, kan du komma in så snart som möjligt? Jag behöver prata med dig. Och så kom in några timmar senare och så frågade han om jag ville hänga med på denna resan. Vad är det, sms-rekryteringen alltså från Farbror sportchef i Lugi? Jag trodde att de hade varit i hallen och pratat med dig och lockat dig med en röd Porsche och en, liksom en trerummare på Mårtenstadiet och sådär. Nej, men i början av sommaren så behövde jag lite träning för mitt riksläger, för vi fick ingen halvträning i Lödde, och då valde jag att kontakta Lugi. Tänkte vara med i Farmen och spela lite, men sen så blev det att jag tränade några träningar med A-laget också. Farmen? Vad spelade de med? Division 14 känns det som. Hur stort har steget varit att ha flicklagsträningar i Lödde Viking till att bolla runt med Bella Gulden i Lugi? Nej, men det är en väldigt stor nivåskillnad liksom. Att gå från flickhandboll och inte fått spela seniorer handboll innan liksom, och sen så bara gå in och spela med ett av de bästa SHL-lagen liksom. Du säger att det är ett stort steg, det märks fan inte. det är ett väldigt stort steg. På vilket sätt då? Ja, men fysiken på fallet skulle jag säga. De är bättre tränade och större, och jag känner mig väldigt liten här, fast jag ändå är ganska stor på min ålder skulle jag säga. Här har du fått rollen som vänstersexa då. Är det den som är din specialitet eller har du fler strängar? Ja, alltså de senaste åren har jag spelat vänstersex och jag trivs väldigt bra där. Men innan det spelade jag 9 meter, men jag trivs bättre på vänsterkanten. Hur har de övriga matcherna i gruppspelet varit för din del? Ja, men den första matchen mot Lödde gick det bra, skulle jag säga. Men matchen mot Heid fick jag inte så mycket utspel och lägen och sånt. Men jag tycker ändå något bra. Okej, och den här matchen då? Vad kommer du tänka på när du går och lägger dig ikväll? Nej, men jag är nöjd med min insats skulle jag säga. Du har missiler i krysset, det är 10 minuter. Du vinner bollar i försvar. Du hittar vinklar hur lätt som helst. Det ser ut som att du har spelat SOE i 15, 16, 17 år. Men du är 17 år gammal liksom. Det måste ändå vara en dröm som besannas nu. Ja, men jag är väldigt nöjd. Om du är 10 år framåt i tiden, dröm stort nu. Vart är du då? Ja, förhoppningsvis är jag väl utomlands och spela. Mm. Jag vet inte riktigt klubb och sånt, men det är drömmen att vara utomlands. Du får fråga Bjarne Persson. Får du se vem som smsar dig om 10 år helt enkelt. Kanske kommer någon, ja, fan vet du, sportchef och jobbar då. Stort grattis hur som helst och lycka till framöver. Tack så mycket.